Först och främst är det viktigt att EUs klimatutsläpp måste minska snabbare än i dagsläget. Och där prioriterar vi tvärt emot EPP vikten av att ställa om och stärka målen till 2030. Det ligger i linje med den långsiktiga målsättningen och det ger också bättre förutsättningar för industrin att ställa om. Två, det behövs särskilda insatser i de sektorer där potentialen att minska utsläppen är som störst. Exempelvis byggnads- och energisektorerna. Där finns det alltjämt stora utsläppsminskningar att hämta, inte minst genom energieffektiva lösningar. Samtidigt så prioriterar vi också att alla sektorer ska vara med och bidra. Det är oacceptabelt att det finns branscher som glider ner genom loopholes och glider undan från det här viktiga arbetet. Det är faktiskt väldigt orättvist. Vi vill också maximera klimatnyttan i skogen och verkligen använda det gröna guld som finns på sina håll i Europa. Både genom trädens förmåga att suga upp koldioxid ur atmosfären, men också genom att använda den förnybara klimatsmarta biomassan istället för fossilt material. Slutligen och sist, vi kräver också att sociala aspekter ska skrivas in i klimatlagstiftningen. För det är självklart att det här ska ske på ett rättvist sätt så att alla regioner kommer till nytta. Och därför vill vi ha en särskild EU-fond för att främja en socialt hållbar omställning och ge stöd till löntagare i regioner som har särskilt stora utmaningar.